32, 22. Står här. Eller 52, 31, 52, 32. I en låda ligger fyra blå. Vi skriver dem. Fyra blå, skriver jag. Fyra svarta. Fyra grå. Strumpor av samma typ. Du tar två strumpor utan att titta. Sen ska vi titta först. Ska göra den här gången det tre stycken. Så. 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 Och sen så. Så har vi blå, svarta, gråa. Nej, det ska vara tre också. Blå, svarta, gråa. Blå. Och jag gör om den där andra delen. Så. Så, så är det blå, svarta, gråa, blå, svarta, gråa, blå, svarta, gråa. Vad är frågan? Om den första är blåa, hur ser sannolikheten att den andra är blå? Okej, så har vi första, är det 12, 4, 12 delar, eller en tredjedel. Sannolikheten att den andra är också blå är 3, 11 delar. Så i A pratar vi bara om den här. Så har vi sannolikheten att det är blå. Så får vi 3 11 delar. B. Hur ser sannolikheten att de har samma färg? Så vi pratar om den här. Och den här. Och den här. Så lägger vi in. Här också är en tredjedel eller fyra tolftedelar. Och här är det tre elftedelar också. Exakt samma här. En tredjedel. Och tre elftedelar. Så sannolikheten att det är två blå eller två svarta eller två gråa. Det var den. Så sannolikheten att det är två blå. Och därmed sannolikheten att det är två svarta. Och därmed sannolikheten att det är två grå. Så. Två blå. Så har vi en tredjedel. Multiplicerar 3 elftedelar. Och därmed. En tredjedel. Och multiplicerar med 3 elftedelar. Och därmed en tredjedel. Det blir servant 3 elftedelar. Likadan. Om jag skriver här uppe nu då. Så har vi 3 stycken. 1 gånger 3. Multiplicerar med 3. Multiplicerar med 11. Alltså jag tog den här. Jag bara multiplicerar. Täljer en för sig och nämner en för sig. Men det är 3 stycken. Det är därför jag har. Den här blir 1. Så har jag 3 elftedelar. Alltså en elftedelar multiplicerar med 3 elftedelar. Det är det.